Från AstraZeneca i Södertälje kan ge hundratals jobb. Föräldrar känner sig stressade och deprimerade vid vårdnadstvister. Och svenska bedragare skickar blufffakturor till Norge. Det är några av rubrikerna i Ekot klockan 12. Läkemedelsföretaget AstraZeneca planerar satsa 2,3 miljarder kronor i en ny läkemedelsfabrik i Järntunna utanför Södertälje. Det beräknas ge mellan 150 och 250 nya jobb de närmaste åren. Jan-Olof Jacke är vd för AstraZeneca i Sverige. Det är produktion av biologiska läkemedel, vilket vi då inte har haft i Sverige tidigare eller inte har idag. Så det är en väldigt strategiskt viktig investering för oss. Vilken typ av jobb handlar det om? Det här är 150-250 väldigt kvalificerade jobb inom produktion av biologiska läkemedel. Och varför väljer ni just Sverige, Södertälje? Dels har vi en väldigt stor del av vår totala produktion i Södertälje. Vi har en väldigt hög kompetensnivå i Södertälje. Vi har sett bra produktivitetsutveckling. Vi har dessutom över flera år sett stora satsningar när det gäller life science från regeringen. På sikt kan det handla om så mycket som över 8 miljarder kronor i investeringar och runt 800 jobb. Men i detta första steg handlar det alltså om 150-250 högkvalificerade arbeten. Milan Bogusevic är klubbordförande i IF Metall vid AstraZeneca i Södertälje. Att vi får produktionen hit är jättepositivt eftersom det här är en stor del av vår framtid. Där biologiska läkemedel ska utgöra ungefär hälften av vår produktportfölj. Och när vi då får fyllning och packning av den till Södertälje så är det stort. Det sa Milan Bogusevic, klubbordförande för IF Metall vid AstraZeneca i Södertälje. Reportrar var